vi Alex Svanis på andra sidan, tror jag. Stämmer detta? Hur tyckte du om matchen som slutade 4-2 till Argentina? Jag tyckte att vi gjorde en ganska bra match sammanlagt. Men vi kan bättre än det här. Argentina är ett bra lag, mycket tekniska spelare. Men självklart så skulle vi kunna kanske hålla det tätt när vi fick in det här 2-2 målet och kanske döda matchen lite mer då. Men tyvärr så gör de två mål framåt slutet och vinner den här matchen. Så ja, lite orättvist ändå tycker jag. Ja, men efter ändå en okej insats mot Tyskland så borde du ändå vara rätt nöjd med din insats i den här matchen. Med tanke på att du gjorde två mål. Ja, självklart. Det känns ju underbart att göra de två målen för svenska landslaget. Det känns ju underbart. Så jag gjorde ju en lite sämre match mot Tyskland. Jag hade några bra lägen och så, men jag fick inte riktigt att stämma där, tyvärr. Men här idag så kom jag ut med ett mycket bättre spel och jag tyckte jag gjorde det rätt bra faktiskt. Två mål kan man inte säga så mycket om. Ena straffmål, men det var jag som fixade straffen, så att det känns mycket bra. Med tanke på det, vad säger du om straffsituationen? Jag tycker väl att det är en ganska solklar straff ändå, det tycker jag. Tack.